Välkommen hit till Valopinion som vi på Kantar Public håller i. Och tillsammans har, eller här tillsammans med Toivo Sjörén som är opinionschef här på Kantar Public. Medan jag själv då är medieanalyschef och heter Per Söderpalm. Som sagt, Ukraina, NATO, flyktingfrågan är det vi tänkte prata om idag. Men om vi börjar lite grann med att bara lyssna på hur svenska allmänheten, hur oroliga är de egentligen för situationen i Ukraina och hur det kan påverka Sverige? Omedelbart när kriget startade så såg vi en väldigt tydlig orosuppgång. Vi såg, och det är två saker som man var orolig för. Dels, för då visste man inte hur det skulle gå i kriget, det var ju att ryssarna skulle fortsätta till andra länder, framförallt i närområdet. Mm. Det fanns också en tydlig oro bland väldigt många svenskar att Sverige på något vis skulle dras in i kriget. Så där är den grundläggande oron. Mm. Sen tror jag kanske att den har växlat ut lite grann när de ryska framgångarna inte trots allt var så stora i Ukraina. En annan fråga som har påverkats är ju NATO-opinionen, och detta är då siffror från mars. Men om man tittar lite längre över tid, då är det väl en förskjutning mot mer ja-sägare. Vi behöver inte gå så jättelångt bak i tiden, nej, utan vi kan ta januarimätningen, och då var det 35% som var för. Och vad vi ser de stora skillnaderna, det är ju att nej har gått ner tydligt och sen svajade mellan tveksam, vet ej. Mm. Och ja, det är där som du nu. Förut kanske var nej och tveksam, men nu är det mellan det. Och det är framförallt inom Socialdemokraterna där det svänger ganska mycket mellan ja och nej beroende på hur det ser ut. Så att, och här såg vi kanske, det är sällan man ser så snabba förändringar när vi gör opinionsmätningar. Mm. Det var skillnad dag för dag i takt med krigets första skede, och sen har det sjunkit tillbaka lite grann. Inte minst när Socialdemokraterna har tagit ställning. Att inte ta ställning så där omedelbart i varje fall. Så då ser vi också effekter på. Och det är väldigt mycket tveksam som man har det utbytet med. Mm. Och en annan sak vi ser här är att om man ställer följdfrågan då, om Finland skulle gå med i NATO, då ökar antalet förespråkare för NATO också i Sverige. Ja, väldigt tydligt. Bland alla, men inte minst inom Socialdemokraterna, så förändras bilden på ett rätt dramatiskt sätt faktiskt om Finland skulle med. Och det är ju det som också Sverige pratar om, liksom, hur ska Finland ställa sig, och det. Så det är en just nu väldigt pågående diskussion. En annan sak vi ser är ju att förtroendet för myndigheterna förändras, och du presenterade ju förtroendebarometern i förra veckan, och där ser vi att Försvarsmakten stärker sitt förtroende kraftigt. Vad säger du? Ja, alla myndigheter, i ett sådant här kräsläge går alla myndigheter upp, och det är en ganska stark ökning för Försvarsmakten i det här läget, och här ligger ju en hel del förhoppningar också, inte enbart en analys av dagsläget av Försvarsmakten, därför att från andra mätningar finns ett rätt starkt stöd för att öka anslagen till försvaret också för att stärka upp det. Mm. Men det här är ändå väldigt positiva siffror för en hel del myndigheter, och framförallt då i den här bilden för Försvarsmakten. Ja. Slutligen då tänkte jag också prata lite grann om flyktingfrågan, för det är väl ytterligare en fråga som påverkats av Ukraina-kriget. Hur ser opinionen ut där nu? Vi har ju både ställt generella flyktingfrågan, men också direkt om Ukraina-flyktingar. Och det finns ett väldigt starkt stöd för att ta emot Ukraina-flyktingar. Det är säkert 2/3 som tycker att vi ska ha ett stort mottagande där. Det påverkar också den totala flyktingen. Men just genom att det är närområdet påverkar flyktingfrågan väldigt starkt. Så sammanfattningsvis kan man säga att Ukraina-kriget påverkar stora delar av opinionen och flera sakfrågor också. Med det så är vi klara med det här segmentet om kriget och hur det påverkar den svenska opinionen. På återseende!